jätteviktigt, inte minst för alla som investerar pengar i de här företagen och inte minst då alla pensionsfonder som berör alla människor. Revisorer, institutioner, politiker, eftersom vi ändå hanterar alla människors pengar i form av pensionsfonder och annat, så bör det drivas från det hållet. Ett företag kan ju brinna upp, eller det kan ske naturkatastrofer som gör att man inte kan få produkter, underleverantörer eller att verksamheten rasar ihop, fabriker går sönder och så vidare. Då finns det inget värde kvar om man inte kan fortsätta producera. En försäkring täcker kanske möjligtvis vissa kostnader, men för investerarna så finns det ju ingenting tillbaks då. Det är inte så vanligt, men tsunamin i Japan påverkade ju vissa leverantörer. Vi tar askmolnen med flygleveranser och så vidare, så påverkar det verksamheten. Och kan du inte leverera, ja, då har du liksom ingen inkomst i företaget och börsvärdet sjunker och det skapar problem för pensionsbesparingar och andra privatpersoner som investerar och har köpt aktier i de här företagen. Därför bör man redovisa någon form av riskmanagement och kontinuitetsplan. Kanske inte i detalj, men att revisorerna på något sätt skriver att det finns.